Ja chcę sobie na mamy po. O zdror. Nie to ty. Ale bro. Den går från trycket liksom. Gick det bra? Nej. Nej. Gör en intervju nu typ. Ja. Kommentarer. Ja, det var det här och så i andra halvlek. Då tycker jag vi tog över matchen. Det är bra ut. Tack. Patte hörde att du skulle på anställningsintervju på Giganten. Ja, hörde att du också skulle. Ja. Så där ska du. Det är fint. Jag ska på tisdag. 3:30. När ska du? Tisdag 10:30. Ja. Jag undrar hur många är det som... Jag vet inte. Jag har hört en till som också ska dit. Ja. Kanske typ 200 stycken, och ska de ha en. Ska de ha, ja. Då bara... Kommer man dit så sitter de helt, helt väntar. Ja, det är man ju.